God dag igen! Vi ska vi bygga ett tema, det är det vi håller på med här idag. Och Jag tänkte att Wordpress kan ju massa saker som, som, som vi vill kunna använda oss av. Vi vill inte hålla på och pillra i kod när vi byter saker och editerar saker i ett tema. Vi vill använda Wordpress för det där. Och det finns en hel del saker i Wordpress som jag tänkte att vi skulle ta och använda oss av helt enkelt. Så vi tar väl och skriver lite kod för att ge stöd för det där. Och det jag vill kunna byta det är headerbild och logga och ja, lite sådana där grejer. Saker som ger oss stöd. För i Dashboarden så har vi möjlighet att kunna byta massa saker som headerbild och logga och färger och sånt där. Men vi behöver ge stöd för det i vårt tema. Så det tänkte vi skulle ta och göra nu. Så där om vi börjar från början här så det vi har här när vi skriver Body. Snällare är att skriva Body Class. Eh, vi berättar för Wordpress att eh, om det är något annat som du behöver göra helt enkelt före eh, själva bodydelen drar igång så är det här rätt ställe att göra det på. Eh, vi har ju skrivit en länk till en bild här men jag tänkte att istället för att ha en länk till en bild så vill vi använda oss av Wordpress egna sätt för det där. Så. Istället för att göra den här länken och sånt där otrevligt HTML-itt så tar vi och låter Wordpress hantera det där. Och Wordpress har ett mycket smidigt sätt för det där. Vi säger helt enkelt MPOP-tagg en och POP-taggen säger The Custom Logo. Mer än så är det inte faktiskt som vi behöver göra för att kunna använda oss av Custom Logos. Så det där låter som en strålande idé att börja med det. Men det vi skulle göra nu var ju inte bara sådana där små saker. Vi skulle ge temat stöd för att hantera sådana här saker. Så det vi gör är att i Functions P P ge temat stöd för olika saker. Jag kan snabbkopiera lite här så ni slipper se mig stava fel. Det kan vara en trevlig sak att missa kanske. Den ska vi ha där och den ska bort. Så, ge temat stöd för att byta header. Okej, okay, vi ser support. Theme support. Det finns Tema och det finns saker och ting som temat kan och i det här fallet så vill vi ge temat stöd för någonting. Och det vi vill ge temat stöd för är en Custom Header. Alltså möjligheten att kunna byta ut headerbilden i vårt fall. Och då vill vi ha en headerbild som är 1400 pixlar bred. Och 500 pixlar hög. Vi kan ju naturligtvis ändra vad vi vill här. Vi säger att den här ska använda sig av flexibel höjd och flexibel bredd. Om det inte finns någon bild så vill vi använda bilden som heter defaultheader.png. Och sen så säger vi Uploads true. Det betyder det att du som gör temat, du som sitter och jobbar med vad som vi säga den grafiska delen av temat. Du har möjligheten att kunna helt enkelt via dashboarden ladda upp bilder och använda de här bilderna som om det vore en headerbild helt enkelt. Nästa grej som vi vill ändra är Logo. Vi skriver sådär. Give the Theme Support for Changing Logo. Vi säger Add Theme Support och det vill vi ändra nu är inte Custom Header utan Custom Logo. Logon ska ha en höjd på 60, en bredd på 280. Det ska vara flexibla grejer och vi vill ha in lite så Det vi vill ha in är site title och site description. och På det sättet så har vi gett temat stöd för att kunna byta även loggan i det här. Vi kan göra fler saker. Vi skulle kunna skriva exempelvis så här. Så där i alla fall. För att kunna byta bakgrundsfärg på sidan. Om vi, vill ha, om vi vill ha en bakgrundsbild eller en bakgrundsfärg så kan vi byta det. Och Det vi gör här är att vi säger ett Theme SUPPORT. Som vanligt, Custom background. Och Det ger oss möjlighet att kunna byta bakgrundsbild på en sida. Eller att använda bara bakgrunds färgen. Som standard så är det ju bakgrundsfärgen som vi vill använda oss av. Och slutligen den sista saken som vi vill ha stöd för här är ju att vi vill kunna använda oss av navigation Menus. Det här har vi redan stöd för som ni kanske har sett men med hjälp av att säga register nav menu så ger vi den här menyn som vi använder, vi ger den ett namn helt enkelt och på ett snyggare sätt kan vi hantera det här. Så, en sak som vi inte ska glömma är våran headerbild. Hederbilden ligger i index.bop. Och, och där har vi ju i dagsläget gjort en sån här rad för att berätta att det där är våran headerbild. Men det där är ju ganska tråkigt. Så istället så tar vi och berättar att vi vill ha en headerbild jag tar och kopierar den raden så ni slipper att se mig sitta och skriva fel igen. Det får ni se tillräckligt. Sådär, jag säger en POP-image. Eller jag säger en image-tagg helt enkelt. Och det jag vill ha är header-image. Så den här koden kommer att ge mig en ny och fin header-bild att använda mig av. Om vi nu hoppar till webbsidan. Så ser webbsidan ut sådär. En reload senare. Och vi har fått upp lite annorlunda saker här. Eh, bland annat så behöver jag nu ladda upp och berätta. Så vi tar väl och testar det där. Under Customize. Site identity. Så kan jag nu välja en logobild här. Jag tar och väljer en logobild. Genom att Ta och välja en utav bilderna som jag har laddat upp. Och säg Select på den där. Jag får möjligheten att kroppa bilden om jag vill det. Kan väl kroppa den till ingenting. Jättebra, där har vi den. Kan gå tillbaka och testa även header image. Vill vi ha en ny bild så tar vi väl och klickar på Add New Image. Och så väljer vi en bild som jag laddat upp sedan tidigare. Select and crop. Ser jättefint ut. Så vi kroppar den där. Och vi har fått in en headerbild. Vidare så har vi ju kunnat möjliggöra det här med att välja en bakgrundsbild. På samma sätt som tidigare. Vi kan välja en bakgrundsfärg om vi vill det. Men jag är nöjd sådär. Så om vi hoppar tillbaka till våran sida. Så ser vi nu att ja, okej, lite layoutsaker kan behöva ändras. Men eh, vi ser här i alla fall på sidan att eh, vi har en headerbild. Det är mycket som sagt som vi behöver stila till här för att det ska funka. Jag har inga widgets. Det får jag nästan fixa till. Under widgets. Det har vi inte ens sett. Jag har en left sidebar, en right sidebar och tre stycken sidebars i foten. Låt oss säga att vi vill ha Meta under right sidebaren. Det kan väl få heta Meta till och med. Under left sidebaren. Ja, vi gjorde ju en Hello World Widget. Uh, hello! Kan du väl stå där. Uh, ja. Har vi kvar den här? Uh... Eller jag har, tagit på, jag har tagit bort allt möjligt där. Vi tar och drar in lite text widgets istället. Så vi drar text widgets och lägger här och kallar den för footer Left. Och lite text i den där. Sen har vi ett par rutor till där det kan vara lämpligt att lägga in något. En footer Left och en footer Middle. Och vad har vi mer? En footer Right. Så jag tar till det här om en liten, liten stund. Så där, hur mycket text vill vi ha här egentligen i våra textboxar? <hör> Exakt så mycket text vill vi ha i den där. Och i den sista. Vi behöver inte mata in HTML-taggar och sånt där. <hör> Sparar den där och stänger upp den och kan spara den där. Och stänga upp den. Den är gömd där bakom. Och så tar vi bort lite. Ska vi ha här. Bara så att vi får in lite text i våra lådor här så vi ser att vi faktiskt har gjort någonting. Spara den och skickar upp den och den sista kan vi spara och skicka upp. Och vi har nu något innehåll i alla våra textboxar. Här. Vi kikar på sidan tycker jag. Nu ser vi att vi har en textwidget i den där. Vi har meta-widgeten i den där. Och vi har våra fotor widgets med innehåll i nu. Så det är naturligtvis en hel del som behöver göras åt själva utseendet. Men utseendet tänkte jag att vi tar och skjuter upp lite. Skjuter, skjuter lite grann på framtiden. Så än så länge så vill jag mer att vi ska ha en layout färdig att gå på. Så där, här ser vi hur full vion ser ut. Och då får vi våra tre foters där. Och när vi går ner i storlek så kommer vi till den här layouten som vi är vana vid att se. Och när vi går ner ännu mer så kommer det allt att landa i 100% breda rader här. Så på det sättet så kan vi då ta ett tema och ge temat stöd för att gå in under Customize och byta sådana här saker som logotyper och headerbilder och bakgrundsbilder och allt sånt där som vi vill göra. Så på det sättet ger vi helt sonika temat stöd för att kunna använda sig av de här dashboard-sakerna som att customize saker och ting. Så det får räcka för, för det där tycker jag. Vi fortsätter dem en liten stund. Tack så länge.